Hallå älskling. Har du sett? Nu har din bror skaffat AC också. Ja, lugn nu. Jag har ganska bra nyheter här. Du vet ju, 22:an släpps ju snart. Och gissa vem som har fixat inbjudan till premiären. Va? Äntligen ska vi få sätta Micke och Liselott på plats igen. Jajamän. Kan du inte åka till Dorotea med en gång? Yes! Jag är redan på väg älskling. Men tänk på Mickes och Liselotts miner när de inser att vi kommer att skaffa 22:an. Ja, det kommer bli så bra det här. Du, väck mig när det blir fikapausen.